baby. Äntligen måndag. En hel vecka har vi väntat här för att kunna gå med ett otroligt nytt avsnitt. Ska vi se här, live. Är vi absolut igång och vi ska som alltid börja den här underbara streamen med faktiskt att kolla läget lite med våra underbara ljudnivåer. Se att det funkar bra. Ska vi fortfarande testa här högt? Ja, känns som att det funkar bra med ljudet i alla fall. Nu får säga till om det är dåligt. Så vi kollar på det, såklart. Så att det blir riktigt ordning och reda på det. Vi ska prata om lön idag till egenföretagare. Vi ska göra lite beräkningar. För att det har varit lite samtal om just det här med löner. Alltså hur mycket lön, alltså hur mycket pengar kan du få ut när du tar ut en lön? Jag har haft lite goda samtal just nu i den här veckan om det. Och därav så blir det väldigt, väldigt intressant att kunna fortsätta det samtalet lite faktiskt med er som är med i kanalen. För att det ska vi göra. Vi ska snacka givetvis konkurser. Vi ska titta lite på marginalskatterna, vi ska titta lite på skatter, vi ska kolla lite på Vingaffären och sen just det, men inte minst så ska vi givetvis kolla på företagsnyheterna. Det måste vi kolla på givetvis, för det är ju alltid några trevliga nyheter som vi har. Och det är alltid så trevligt att få dem lite mer. Sådär ja, där börjar vi tuta igång, men det är nästan det vi kan börja med efter våra vanliga intro faktiskt. Så det kör vi på, mår du Johan. I alla fall, det vi börjar med är alltid som vanligt i våran underbara där är att vi börjar med att titta lite på Podbean som är en grymt bra plattform. Så att om man är intresserad av podd, och det är ju jag, och det kanske ni också är, vem vet. Men i alla fall, så då kan man ju logga in och signa upp och man kan lyssna på podd och man behöver i och för sig inte logga in. Men det vi ska kolla på, det är ju givetvis att gå in på business och gå in och titta på vilka är det som är högst där upp till vänster. Vecka efter vecka så är vi längst uppe där, va, det är inte någon snack om saken. Så ligger vi där uppe, och även när det väl kommer till podden för er som är intresserade av att lyssna, så på onsdag så ska vi faktiskt göra första podden på engelska efter start. Så det ska bli väldigt, väldigt trevligt. Så vi ska försöka nå ut till en väldigt bred målgrupp. Kanske man kanske inte vill lyssna på den engelska versionen. Då får man vänta till nästa vecka helt enkelt. För att det ska bli skoj. Det är en rejäl utmaning att köra det på engelska. Jag har aldrig kört podden på engelska. Och man är ju duktig på det här med och prata svenska, men när du väl kommer till fackspråk och så ska du prata invecklade termer på engelska, det kommer nog bli ganska roligt att lyssna, kan jag tacka mig, för det kommer nog vara. Men i alla fall, Podbean, vill man ha en poddplattform som är väldigt bra, så rekommenderar jag Podbean. De är väldigt trevliga att ha att göra med. Vill man stötta kanalen eller med Johan Moder Johan kanalen eller Aktörspodden, det är ju lite, de är nästan lite samma, men det går till mig i alla fall. Då gör man det på patreon.com/aktörspodden, för jag tänker inte lägga upp två. Så är man intresserad av det så gör man det. Vi börjar senare, eller går vidare senare till företagsnyheter. Jag lägger upp nyheter, eller de nyheterna som jag får mejlade till mig. Och de nyheterna som jag får mejlade till mig, och om de passar in med innehållet så att säga, och så försöker jag få in informationen. Jag kanske skriver om det lite. Men jag producerar nyheten för att jag har ganska bra besökare på hemsidan. Och det är alltid trevligt att kunna ge tillbaka lite till alla som är med i kanalen. Så har man en nyhet som är någonting som kanske till exempel att man har en ny avdelning. Eller man uppfyller de här kriterierna, för att vara extremt tydlig. Ett nytt projekt av betydande karaktär, man utökat ett nytt område, man har något stort evenemang, ny vd, ny ägare, man går i konkurs eller väljer att lägga ner verksamheten. För då kanske man vill påtala varför det som har hänt. Alltså man är inne i en väldigt dålig period, och vad är det som har hänt, och då kanske man vill ha möjlighet att kunna få ett forum där man kan, som den som driver konkursen, för att väldigt många kommer ju rikta blickarna och vara ganska irriterade mot dig såklart, eftersom det är du som har bedrivit företag i konkurs. Men då kan man få en möjlighet att kanske säga ett par välvalda ord, varför till exempel, det kan vara bra. Men nytt företag med nu approach på en bransch, alltså
jag körde ju sin Meet som körde en bio-app. Det är ju liksom en ny take på en ny grej där man liksom sådär. Och det är lite fräckt. Men kanske startar man en måleriföretag eller snickarföretag som är som alla andra, så kanske inte det är riktigt den nyhet som passar in, även om man kan skicka in, och så vet man aldrig vad jag gör av det så att säga. Så det är alltid bra att skicka in. Men det är och den här informationen som jag vill att ni ska förmedla. Nyheten för denna veckan var Thulin Digital, vi digitaliserar Sverige. Det vill jag så här så man ser det väldigt väldigt bra. Ska vi se. Thulin satsar på digitalisering. Magnus Thulin är verksam med sitt företag Vendotech, men har nu valt att slå på stora trumman och satsa på en ytterligare avdelning. Ni som hänger med kanalen vet att vi många gånger pratar om digitalisering. Det går att prata om det, men det är få som gör något med kompetensen inom det. Magnus, som nu har valt att starta sin nya avdelning för att hjälpa andra företag med att finna rätt för att förenkla sitt företagande. Varför ska man välja Thulin som sin IT-partner eller partner inom IT, står det faktiskt. Det var ju lite, ja. Det kan vi såklart inte säga, utan har man väl påbörjat ett samarbete så får man helt enkelt veta om man passar ihop. Och det stämmer ju överens med egentligen allt och alla. När du väl ska jobba med någon, du vet ju inte hur det funkar och hur den andra personen funkar och hur funkar företagen. Alltså. Alla för vill man ju ska öka värdet och eller ge fler affärer. Alltså en kostnad är inte en kostnad om du får in intäkter på den. Och det är egentligen så man vill se marknadsföring. Eller allting man gör, att lägger jag en krona men får tillbaka en krona, så det är ett plus minus nollspel. Men då kan man ju trycka på hur mycket som helst, för får man tillbaka lika mycket hela tiden. Och det är egentligen det man vill göra. Man vill trycka på med 1 miljon, så vill du ha tillbaka 1 miljon i andra änden. Men då har du ändå tagit marknadsandelar. Det är ju liksom den perfekta liksom strategin för att expandera. Alltså desto mer pengar du lägger, du bara puttar in jättebra grejer inom marknadsföring och så får du tillbaka lika mycket. Det är det vi pratar om. Alltså vi pratar om värde liksom. Det är ju något subjektivt. Alltså, men man vill ändå ta på, man vill se det på banken sen liksom. Alltså vad är det du har gett? Jag vill se till att jag vill ta tillbaka pengarna. För att bara lägga ut pengar hela tiden, det är ju ganska, det är ju inte så bra i längden kan jag säga. Du kommer ju bara få täcka de kostnaderna med något annat. Det som Thulin vill hjälpa sina kunder med är lite från IT-support, marknadsföring, försäljning och marknadsprojektering med mera. Det är svårt att vara bred och hålla kompetensen uppe, och jag tror att de flesta små företagarna känner där ute att alltså, det är väldigt lätt att vara väldigt specialiserad och sjukt duktig på någonting och så här. Men när du väl ska vara bred, alltså att du ska upprätthålla samma kompetensnivå i andra avdelningar, alltså inte bara inom det, alltså inom det specialistområdet som du väl har, att du ska hålla kompetensen överallt, och det kan vara väldigt svårt att göra. På Thulin.se kan man läsa angående kompetenser med över 10 års erfarenhet från digitaliseringsprojekt i länder som Chile, Sydafrika, Ungern, Turkiet, Kina och Thailand. Kommer Thulin ta över Sverige? Kommer det bära frukt överhuvudtaget? Ja, det är ju det som är så underbart när man sitter bredvid och tittar på liksom, att man kan gå in och kolla efter bokslutet och se, gick det bra eller gick det inte bra? Har det hänt någonting liksom? Alltså det är ju det så underbart när du inte har någon stake i det överhuvudtaget själv. Man kan sitta och titta bredvid. Men det vi ska göra är givetvis att heja på. Och det gör vi ju med den här fina artikeln och att vi pratar om det här. Att man hejar på varenda företagare där ute som sätter Sverige på kartan. Helt underbart. Som sagt, det finns även en podd med honom om man vill lyssna mer om det. Men det är den företagsnyheten vi har till det här avsnittet. Är man intresserad att få vara med på företagsnyheter, då är det info@modejohan.se. Gå in på Modejohan, gå in på företagsnyheter. Läs om vad ni ska göra för att få vara med. Och så, ja, så kommer ni komma upp här i scrollsakerna så att säga. Jag vet inte hur många det är som har läst musikindustrikonkurs, men det är väldigt, väldigt många som har läst just den avdelningen. Vi ska hoppa vidare på lite skatter. Vi ska gå in på lön. Men det vi ska börja prata om, det är lite hur stor del av de totala skatterna i Sverige 2018. Alltså 2111 miljarder kronor inkom i skatt. Till, det här är ju inte bara liksom det statliga, utan det är kommunalskatt, alltså all skatt som betalas överhuvudtaget på allting. Är det de, alltså så mycket pengar får
våra kommuner och stat och landsting och ja, det var så in i skatteintäkter. Det är ganska mycket pengar. Det är någonting som är ganska roligt ändå när man pratar om det, så är det så här att de här intäkterna, man pratar om reformutrymme, vi ska inte prata så mycket om politik, men det är ganska roligt. Alltså, vad brukar man säga, att 85-90% av de här pengarna som vi redan har in i skatt är redan öronmärkta. Så att det man pratar om är de ytterligare 10% liksom, som man kan göra någonting aktivt med. Men ja, nog om det. Men i alla fall, det vi pratar om, det är ju direkta skatter på arbete. Alltså då pratar vi indirekta arbetsgivaravgifter och egenavgifter och löneskatter och sånt här. Och sen har vi kapitalskatter och allting när du kommer över förmögenhetsskatt, du kommer över liksom brytpunkten, den nedre brytpunkten hela på 455 tror jag, 1000, och den övre är lite över, alltså det, vi snackar marginalskatter. Här ser man ju då i miljarder kronor, direkta skatter på arbete, inkomstskatter, allmän pension och skattereduktioner. Jobbskatteavdraget, precis det, att vi sänkte ju inkomstskatten. Och arbetsgivaravgifter och sånt här. Och det pratar man om arbetsgivaravgifter, som vi tidigare pratat om att vi höjde de unga, att det blir dyrare att anställa de unga. De gick upp på normala procent, för då ansåg man ju att de har lägre lön, så att då kan vi sänka de avgifterna, eller höja de avgifterna normal nivå, för de har lägre lön, så det blir billigare ändå. Det är det man har pratat om. Men i alla fall, det är alltså otroligt mycket pengar i skatt som vi får in. Och då ska vi prata lite egentligen om våran härliga... Vi har gjort en sån här underbar Excel-blad. För att det som vi ska prata om nu då, det är ju själva lönen som egenföretagare. Och som egenföretagare så fakturerar man ju en viss summa pengar, och det här är alltså konsultverksamheter, alltså alla verksamheter. Nu påtalar vi kanske att vi har lagt en faktura, vi har inte köpt in någonting, utan vi har sålt våra timmar, alltså som en konsult eller egentligen vad som helst som du vill. Nu har vi gjort ett jobb, och alltså vi säger inte hur många timmar, vi räknar inte timintäkter överhuvudtaget, utan vi har gjort ett jobb, och det så har vi fakturerat. Vi säger 25 000 har vi liksom fakturerat nu. Och det är den enda fakturan som vi fick ut under oktober. Så att det är den enda lönen vi kommer få in i november. Vi har fakturerat 20 000. Och de 20 000 här då, så ska vi veta hur mycket pengar kommer jag få ut av dem. För att det finns ju arbetsgivaravgifter, det finns inkomstskatt. Går man in och tittar på alla de här skatteutberäkningarna som finns för att räkna ut en lön, då räknar man bara ut sin inkomstskatt. Du räknar inte ut arbetsgivaravgiften. Därför är det otroligt viktigt att veta som egenföretagare, så att du inte sätter dig i den sitsen. Så att när du har väl plockat ut en lön och bara, ja men jag har ju betalat inkomstskatt här, jag har ju kört den här lilla kollen som jag kunde göra snabbt på nätet någonstans, och den sa att om jag ska räkna ut min lön, nu kan vi göra det här, ja men jag räknar ut min lön, jag vill ha 20 000 för det är det jag har fakturerat den här månaden, ja, och då får jag ta ut 16 000 kronor ut i lön. För jag nu har jag fakturerat 20 000 och då vill jag ta ut en lön på det. Ja, okej, men det är skitbra, tänker man. Ja, men vad bra, då har jag betalat inkomstskatt. Och så glömmer man av arbetsgivaravgiften och så sitter man där sen. Aj, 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 det var ju inte så bra. Då får du en rejäl skattesmäll sen. För att i princip, det är inte riktigt så. Men en ganska bra tumregel är så här. Alltså det som du får ut på din bank, om du gångrar det med 2, så får du ungefär reda på ungefär vad det kostar. Inte riktigt, men ungefär kan man säga. Om vi börjar med den här siffran då, att vi vill ha över 30 000, så ökar marginalskatten. Och nu vill vi räkna med marginalskatten på 26,3%. Ja, 26%. Ja. Precis.
Och vi räknar på 26%, så att över, går vi över 30 000 så förändras marginalskatten, och därav så kan vi inte köra våran lilla snabba lilla Excel-uträkning. Men det vi kan göra då, det är att vi säger att vi har en 20 000. Vi har 20 000, för det var det jag fick fakturerat denna månaden. Jag fick fakturerat 20 000. Och när jag fakturerat 20 000 var det de 20 000 som jag fick in liksom. Ja, precis. Ja, men då står det, ja men 20 000. Ja, men då ska jag få ut 15 000 på de 20 000 som jag har fakturerat. Men så glömmer man arbetsgivaravgiften. Så bara, oj, det kostar ju företaget 26. Så de 6284 som övergår i arbetsgivaravgifter, de glömmer man av. Eller väldigt många som glömmer av dem. Att du kan inte, om du har fakturerat 20 000 och ska plocka ut en lön på det, då måste du alltså sänka så att du kommer upp på den nivån där du får 20 000 på den siffran som är här, och det är den siffran som är bruttolönen gånger arbetsgivaravgiften. Så att då kan vi ju bara sitta här och skoja lite. Ja, men det är 15 000. Tjena Tony, gamle man. Jag är så ung och smäckig, ska du veta. Får jag ett varmt bad eller sitta i en bastu, då ska du veta, då jädra kan jag röra på mig. Men i alla fall, då är det så här, i alla fall, 20 000 räknar vi att vi hade fakturerat, och 20 000 som vi har fakturerat eller har fått betalt 20 000, och det skulle vi plocka ut en lön på. Och så tänker vi, ja men då ska vi plocka ut en lön då. Och så inser vi då att bruttolönen innan skatt som vi kan plocka ut på de 20 000 ex moms, det är alltså 15 000, för då ser vi det här nere. Att här nere ser vi det då. Att, nu ska vi inte göra om formen här, det är ju inte så bra. Men då har vi kostnader för företaget i 20 000, och det är överensstämmer med att vi har fakturerat 20 000. Så på de 20 000 som vi har fakturerat så får vi ut 11 på vårt privata konto. Då har vi alltså bruttolönen, så har vi marginalskatten, och då blir det alltså 11 100 som vi får ut av de 15. Men hur mycket det kostar företaget blir då med arbetsgivaravgifter, så det blir runt 20 000. Så det betyder att om vi tar det beloppet vi får ut i kronor på kontot, så gångrar vi det med 2, så får vi ungefär ut. Det är ju inte riktigt som ni säger 11, det blir 22. Men alltså en tumregel är gångra med 2. Så att om du vill få ut 10 så får du betala 20. Nu är det som sagt lite safe räknat, för det är inte riktigt. Du skulle kanske teoretiskt sett kunna räkna, men ja, precis, det beror på allt i marginalskatter och vilket belopp och hur högt du pratar. Men pratar man inte om, alltså vi går inte över brytgränsen på 455 000, så kan vi lättare ungefär räkna så och ha en liten marginal till vad vi vill ha. Så att om vi har 30 000 i bruttolön innan skatt, till exempel vi håller, hade vi inte ett, tog jag bort den fina. Ja, det gjorde jag faktiskt. Jag fick inte med mig den nu. Men i alla fall, har vi 30 000 i innan skatt så får vi ut 22, och det kostar företaget 39. Så ni ser ju det, 22 000 blir 44, så det blir ju inte riktigt 100% upp. Men det är i princip nästan. Så att det här liksom att om man är en konsult eller en egen företagare, så ska man betala liksom sin lön, så måste man, för att få ut 20 000 på sitt konto så behöver du ha fakturerat 40. Det är, liksom, det är där det ligger, det, liksom, det finns. Och då har vi inte med några semesterersättningar, och du har räknat ut att kunna ligga över, eller pension och hela den här biten har vi inte med överhuvudtaget i den uträkningen, utan då är det bara rena pengar. Så många egenföretagare räknar där ute i Sverige idag. Att det finns. Så att gör inte den fällan. Och ifall du vet om att någon är egenföretagare och pratar om lön och detta och sånt här, så har du ju liksom en bra koll på att kunna ge dem en väldigt god rekommendation. Det är att det du ska plocka ut, gångerna det med 2, så har du vad du kan plocka ut i verkligheten. För att det är i princip, kan man säga så här, att du får 20 000 i näven. Så säger du så här får du skattemasen, här får du 10 och så tar jag 10. Alltså det är liksom det är på den nivån. Nej, senare Lars, inte alla månader som man kan ta ut en riktig lön som egen. Det är den bittra sanningen. Är det faktiskt. Det är den bittra sanningen. Det är inte alla egenföretagare som överhuvudtaget kan ta ut en lön. Men skulle du väl kunna ta ut en lön, och du sitter där med 20 000 på banken och så tänker, sitter där med 20 000 i näven och så bara, åh, de här har jag jobbat in nu. Här får du 10 000 till staten och så har jag 10 kvar.
Alltså det är i princip så kan du ju nästan, alltså i alla fall i princip, det blir ju desto mer du tjänar kommer du över brytgränsen, så blir ju, det kommer ju den statliga skatten in och såna här grejer. Och så finns det ju två brytgränser för den statliga skatten och så här, men alltså om vi ändå pratar att man inte tjänar i miljonsummor eller belopp, eller man kanske inte går över 355 000 eller vad det är nu för att komma över, eller 455 000 för att komma över den marginalskatten som vi ser här, för det är ju det här vi pratar om där. Och när du hoppar upp över den här summan som är, det här är den årliga inkomsten som står här under då. Men om du, när du inte hoppar över den och du kommer över kurvan här och så hoppar du upp och sen hoppar du upp och så hoppar du upp. Den röda är ju inkomstskatter och så är du liksom inklusive arbetsgivaravgifter och sånt då. Marginalskatt sen plus inklusive arbetsgivaravgiften. Så man ser när du inte behöver hoppa över den här. Om man säger, för då förändras ju marginalskatten från 28 till 32 och sen vidare ut till 52. När du kommer över liksom, när du börjar tjäna liksom 40 000 i 45 000 i månaden, 40, ja, något sånt där. Då börjar du liksom komma upp på de här nivåerna av skatteintäkterna, så då förändras ju summan. Så det är lite svårt att ibland att räkna när du gör ett Excelblad, för att det är så himla många parametrar som du måste ta med. Men om du tjänar inte över 30 000 i månaden brutto, alltså innan inkomstskatten, så kan man säga det att lägg på 100% så vet du ungefär vad du får ut. Och det betyder att du sitter du där med 20 000 så är det 10 000 till skattemasen eller till Skatteverket. Här får du 10 000 och här får jag betala 10 själv. Så att det är det här liksom, den här liksom bilden som man har av att egenföretagare, ja men du vet, det är ju företagare, de tjänar bara pengar de. Det vet jag inte riktigt om jag kan överhuvudtaget hålla med om någonstans överhuvudtaget. Alltså det är väldigt få egenföretagare, småföretagare som liksom överhuvudtaget kan komma till den punkten där man tjänar väldigt, väldigt mycket pengar. Och det kanske inte ens målet för många egenföretagare, utan man vill driva sitt eget, man vill vara sin egen chef, man vill ha sina egna kunder och man vill göra sin egen sak. Men man kanske inte bryr sig om man har 3 miljarder på banken, utan man vill ha en liten avkastning så man är jäkligt nöjd med det. Men när du väl inser hur mycket pengar av din lön som går till annat, så kan man ibland bli lite sne som företagare. Och det är inte konstigt, för att här satt vi med 20, här är 10 till dig i skattemasen, här fick jag betala 10 själv. Det är inte jättekonstigt att man kan bli lite frustrerad över det faktiskt. Det får man höra ofta. Tänker du att man är trött på skattenivåerna, Lars, eller? Är det du tänker att man får höra ofta? Precis, för att, eller tänker du att wow, företagare tjänar mycket pengar och det, man ska vara glad att man ska betala skatt. Det är också en sån här otroligt rolig sak som man pratar om väldigt mycket. Vi pratar om liksom bruttolön och vi har gjort en väldigt snabb liten uträkning här. Så kan vi ta 25 000. Då är det 32 liksom, och då är det 18 och så gånger 2 och så, precis så. Men i alla fall, alltså, det är att företagare tjänar väldigt, väldigt mycket pengar. Det är, jag vet inte, det är väldigt svårt på lön kan jag säga att tjäna väldigt mycket pengar i Sverige. Väldigt få som gör det. Så att det finns ju väldigt framgångsrika företagare som går jättebra och har gjort något jättebra och på det sättet kan tjäna väldigt mycket pengar. Men, och där finns ju även den här beräkningen, en lön så att säga. Att vi bor i Stockholm, vi har en lön på 25 000. Du får ut 19 681 kronor. Ska vi göra så här kanske så man ser det. 25 000, vi bor i Stockholm, vi är med i kyrkan. Kommunalskatt, landstingsskatt, public service. Kyrkoavgift och jobbskatteavdraget och så summa totala skatten då liksom, och så hur mycket det blir i procent och så marginalskatt. Och då ser man att man får ut då, av 25 000 får man ut 19 då. Så att, men det här är ju utan arbetsgivaravgifter, precis efter skatt. Så att om går man in här som egenföretagare så tror man, jag fakturerar ju 20 000, har jag 20 000 på kontot nu liksom. Men du får ut 16. Och så glömmer man arbetsgivaravgiften och så inser man, shit, nu satte jag mig i en jäkligt dum, för vi var ute på det, vad vi var inne på. Vi var inne på 16 000, nej 15 500, nej 15 300, nej 15 250, 15 200,
2025. Jag kan sitta så här hur länge som helst. 15 215 15 20 18. Ja, där är vi hemma. Så hemma. Okej, okay, då kan man ta innan skatt 15 218 kronor och så har vi totalkostnaden på 20 för företaget och så får man ut 11. Så att om du då fakturerat de här 20 som du bara tänkte bara shit, ja men nu har jag 20 000, nu kan jag plocka ut 20 000 här innan skatt och så får jag ut 16 och det är ja men skitbra, fan, jag är ju jättenöjd. Och sen kommer den här, oj just det, men du glömde arbetsgivaravgiften också, så du kommer få straffbeskattning här på det här året på en 80 000 för att du glömde att betala in arbetsgivaravgifter. Så att 50-50. Har du 10 000 så är det 50 skatten och för skattemasen och 50 dig själv. Det är ungefär på den nivån faktiskt som vi ligger på, kan man säga. Och som sagt, tjänar du mer, kommer du upp på 400. Jag ska väl zooma in här och kommer du upp på ja, över 380 här och 390 000, då hoppar du ganska ordentligt på marginalskatten och arbetsgivaravgifter, så att sen går det upp ännu högre och sen ännu högre och sen ännu högre. Så sen vet jag inte, jag tror att det håller sig ganska konstant där. Men jag vet inte hur många det är som har liksom flera miljoner i lön, alltså det är förutom alla företag. Lars, det är inte de stora intäkterna man blir i på, de små utgifterna. Ja, lite så är det faktiskt. I Sverige så är det lite så. Kan du hålla ner dina utgifter så mycket som möjligt och inte sitta på ett dyrt kontor och inte behöva ha det ena eller det andra, så är det ju det som är, om du är egenföretagare, det som gör att du kan ha lite extra mycket pengar på banken. Att om du slipper ha en kontorshyra på 5000. Om man inte blir sjuk, karensdag för en egenföretagare. Ja, men så är det. Absolut så är det ju. Du ska ju betala 2 veckor själv, så att du behöver ju vara jävligt vass med pennan där, kan man säga. Nej då, men det är ju 2 veckor, ja. 2 veckor innan du blir sjukskriven, men och så fullar du precis som andra 80% av din lön. Men problemet är ju bara att du har ju utgifter som tyvärr inte du får så mycket betalt för. De utgifterna, så att säga, de kostar ju lika mycket pengar ändå. Även om du är borta en månad, så är det inte så att kontorshyran försvinner eller alla dina andra kostnader på företaget tyvärr. Men jag är med dig, Tony, det är rätt. Nej, det är ju det. Alltså det är ju det vi har pratat om i, alltså, i kanalen. Är det rättvist? Alltså är det, man kan prata lika mycket, man tycker att det ska vara så alltså rättvist idag och det finns medbestämmande arbetslagen och man ska få bestämma jättemycket som arbetstagare och sånt här, och det är jättebra. Alltså man mår bra på arbetsplatsen och man har rättigheter, det är jättebra, men vi har väldigt väldigt mycket skyldigheter som företagare och väldigt väldigt få rättigheter, och det är en av dem som är den absolut värsta. Om du blir dålig eller sjuk och inte kan driva ditt företag och du har inte möjlighet till att, och du får ju lägga ner företaget. I och för sig, skulle jag bli sjukskriven, har jag fantastiska kollegor så jag kanske hade klarat mig. Men tänk om du skulle bli sjukskriven ett halvår och inte kan vara arbetsförd. Då får du lägga ner företaget. Då får du likvidera företaget väldigt, väldigt fort. För att du kommer inte kunna. Frågan är om du har råd att likvidera företaget. Med tanke på att du ska liksom likvidera företaget som man pratar om det. Ska du betala din totala hyra? Och har du ett kontrakt på din hyra så ska du betala de 6 månaderna som är kvar. Och dina mobilabonnemang ska betalas till sin fulla kostnad. Så att, ja, men nu ska vi inte gå in i hela det här likvidera ditt företag, men det är ett jätteproblem med det. Det är ett jätteproblem. Jag vet inte om du kan försäkra dig mot det överhuvudtaget. Har du ett AB tar det minst 1 år innan du ens får pengar från Försäkringskassan. Alltså, ja, du tänker att du får det utbetalt till dig, men du får det som vanligt efter 2 veckor, bara det tar så lång tid innan de börjar med din utbetalning, menar du, eller? Du får hålla det resterande retroaktivt. Eller har du ett års karens? Nej, det kan inte vara ett års karens. Jag kan faktiskt inte det här, men då hade det varit väldigt, väldigt sjukt. Men vi har ju pratat om konkurser tidigare.
i bolagen att när man väl går i konkurs så får du inte tillgodose din lön i konkurser, men du måste ställa dig till förfogande till konkursförvaltaren eftersom det är du som har drivit företaget då. Och det är ganska förståeligt att du måste, alltså det är du som har drivit bolaget, men du har ju inte rätt till statlig lönegaranti som företagare. Bolaget måste avslutas. Så att om du har ett AB och så blir du sjuk och så får du inte jobba, så måste du i princip, ja, du måste kursa bolaget innan du får pengar från Försäkringskassan. Är det det du säger? Det låter alltså jag blir inte förvånad om man säger det. Är samma med statliga lönegarantin, så säger, är du företagare så liksom, du har kostat staten pengar, så nu jävlar trycker vi dit dig liksom. Alltså det är den känslan man får som företagare i Sverige liksom. Det här med att säga att vi har så himla mycket skyddsnät och sådana här saker, det är alltså det, sen är det är liksom ge och ta, alltså det beror ju på, du vet, alltså de här människorna som inte borde drivit företag från första början, de försätter sig alla runt omkring sig en jävla dålig sits för att man bedriver ett jävligt dåligt företagande liksom, eller väldigt dåligt företagande. Där har man ju större förståelse liksom, men någon som har haft otur och haft fel kund liksom, det där är ju en jättestor skillnad. Alltså hur man ska liksom ta saker och ting och tolka saker och ting och hur man ska, alltså det är inget lätt sätt, men jag håller med till 100% att det är absolut inte till företagarens fördel i någon situation. Alltså om du kommer till konkurs eller sjukskrivning eller det ena och det andra, ja, det är, kolla gärna, jag fick detta sist, men kan ha helt fel, men hälsan kan man inte ro på. Nej, men så är det, hälsan kan man absolut inte prova, men det ska jag absolut göra, Tony. Jag ska ta mig ett koll och snacka lite med Försäkringskassan under veckan som kommer. Så ska jag ta upp det, sitta på det till nästa avsnitt. Så ska jag se vad det är som gäller, om jag kan få någonting. Oftast är alla väldigt, väldigt vaga. Ja, men det beror på det, om det här. Men jag ska se om jag kan få tag i någon riktig statistik vad det gäller då, om företagare blir sjukskrivna, hur lång tid tar innan och det här, för det är faktiskt något som är jätteintressant och någonting som man inte pratar om så himla mycket. I alla fall, det är ungefär, när vi pratat lite om lönen och att är man egen företagare, glöm inte arbetsgivaravgiften. Så att har du fakturerat 20 000 så betyder det inte att du får 20 000 i bruttolön. För att ska du få ut 10 så får du ge 10 till staten. Och har du den tanken med dig varje gång du ska räkna ut din lön, så glöm inte det, så att du sätter dig i en dålig sits. Och det gäller alla startups överallt. Men det ska jag absolut göra. Jag ska prata med Försäkringskassan. Vad roligt. Jag ska göra en sån film, ringa upp Försäkringskassan live och så vara med och prata med Försäkringskassan. Nu är det lite sent på kvällen här, men antagligen kommer man sitta i kö i sådär 25 minuter, så det lät inte jätteroligt. Då får man göra, det är kanske inte så roligt att göra det live, kanske att sitta och vänta på att Försäkringskassan kanske ska svara efter 25 minuter. Jag vet inte om Försäkringskassan är speciellt snabb, men med tanke på att man ringer till polisen och polisanmäler någonting, som jag faktiskt är väldigt duktig på att göra faktiskt. Om jag väl behöver så ringer jag alltid det. Men då tar det, kan du ta bra stöd liksom. Och då, ja, jag vet inte. Ja, det ska jag i alla fall. Men vi hoppar vidare så att säga. Nu var vi någonstans på GP. Vad var det jag hittade på GP någonstans som jag ville titta på? Inte jag på, vi har varit och härjat för GP någonstans, men det var dumt att man inte hade förberett det, men det är i alla fall vi kan fortsätta prata med som vi gjorde förra veckan. För er som var med, vi har pratat om Thomas Cook tidigare som gick i konkurs, och jag skrev ett väldigt långt, jag kanske inte tog upp det så mycket i livesändningen förra veckan, men jag pratade väldigt mycket om det under veckan som har varit i Mod Johan-kanalen på Facebook, där vi tog upp att den här nyheten kom att Ving kommer, alltså Peter Stordalen och Altor och TDR Capital ska köpas in i resebolaget Ving. Och om vi bara börjar med det konceptet, alltså man tänker, det är bara liksom, okej, men här är det tre personer, eller vi kallar dem, ja, de är ju sina egna juridiska personer och det är ett bolag också. Så det är tre juridiska personer
som ska köpa in sig in i ett bolag. Ja, men det är ju inga problem. Det är ju ganska enkelt. Alltså, vad vill du ha för bolaget? Okej, du vill ha 50 miljoner. Okej, här får du 50 miljoner. Okej, så har du köpt så här mycket aktier för att vi kommer över priset då. Ja, visst. Ja, men det var liksom den första nyheten som kom. Liksom Peter Stordalen ska köpa Ving. Liksom. Och då tänkte man liksom... Ja, men det är ju Peter Stordalen. Ja, men han ska köpa ju Ving. Liksom. Och det här var ju riktigt fräckt. Liksom. Ja, men han ska ge sig in i den. Liksom. Han är ju ändå en... hotellmongul liksom i nordiska måttmätt i alla fall. Kanske inte världsliga måttmätt, men nordiska i alla fall. En jättestor entreprenör, jätteduktig. Men då tänker man, ja, men han ska köpa sig in i Ving liksom. Ja, okej. Okay. Och sen kommer de här nystas där ut och mer va. Då är alltså förbehållningen att de ska köpa Ving, det är att Ving sätts i konkurs. Och det är liksom, alltså även om Thomas Cook har gått grus så är ju fortfarande bolaget lite vidare. Men vi som vet vad det innebär när man sätter ett företag i konkurs. Alltså jag har ingen aning, eftersom jag inte är inblandad i bolaget, men jag vet ju vad som händer i konkurs. Ska de likvidera, alltså kommer det vara massa andra företagare som åker på massa pengar för bolaget sätts sig i konkurs och så startas det upp i ett nytt orgnummer och organisationsnummer. Strawberry Group eller vad liksom de skulle heta, jag kommer inte ihåg vad de skulle heta. Strawberry Group eller Strawberry Flies eller någonting de skulle heta. Jag ska göra det så här, ska vi se. Wings sätts i konkurs för att direkt köpas upp av nya koncernen. Ja, men det vet vi. Under stort rabalder gick Wings ägare som gick i konkurs i september. Ja, men det vet vi ju. Väldigt många sansatta precis och länder precis i Sverige, och vi hade jätteproblem med alla som sagt, och det var svårt att veta med resorna och det ena och det andra. Men såklart den norska miljardären, norska stora Strawberry Group tillsammans med Altor och TDK går in som ägare för den nordiska rörelsen där Spice, Kärreborg ingår och Ving då. Ja, men precis. Ja, men det är jättebra. Alltså, det tänker man inte. Men alltså, det som stör mig i situationen, alltså det är inte stör mig så att, men det är ju att, alltså det är ju en entreprenör och han vill ju inte bära någon annans kostnader i bolaget. Han vill ju inte bära, om det är det som gör det. Det kan se så att det är en massa HK-kostnader som skulle betalas in i den här konkursen för typ så här, ja men du vet, 11% eller någonting av omsättningen, vad det nu brukar vara. Det kan ju vara upp mot 15 liksom. Så det kan ju vara liksom miljardbelopp. Eller liksom, alltså enorma summor pengar liksom. Vad omsatte Ving liksom, omsatte Ving i, ska vi se här, Ving, ska vi se om Ving, ja precis, konkurs inledd, ja precis. Vad omsatte Ving? De omsatte 6,6 miljarder liksom, 10% i 660 miljoner plus 5 till i 300, så det är typ, nej men du vet, 1 miljard om det är 15% i HK-kostnader som du ska betala upp då. Om de hade varit liksom inte betalat in det eller vad det är nu. Det här är alltså extremt stort företagsträd. Det är en extremt stort liksom olika liksom grenar och hur mycket liksom Thomas Cook äger i varje bolag, och det behöver inte vara att man äger 100%. Och alltså det är så ett stort företagsträd, så det är väldigt väldigt svårt om man inte lägger ner väldigt väldigt mycket tid för att gräna ut hur det är det. Men om vi säger nu att det är en massa HK-kostnader eller vad det är nu så där. Ving snabbaste konkursen någonsin gjord, en vanlig som min var en utdragen process med mål och förvaltaren skulle debitera för dittan och dattan, inte en spänn på sista raden. Sen 5 miljarder köpeskillingar, ett skämt. Har läst deras underlagets bokredovisning. Ja, men okej, okay, men då har du sett, ja men precis, du har sett deras, vi kommer in i faktiskt det, vi kan faktiskt hoppa i det för att vi ska titta lite på konkurserna sen. Men det som vi ska titta på är ju deras, de hade ju en ägarstruktur där Ving var ägde av Thomas Cook Europe som också gick i konkurs i Sverige då. Thomas Cook Northern, de gick ju 1 miljard vinst och 12 miljoner i omsättning, och det var det du bolaget du tänkte på, Tony. För de försattes ju också nu i konkurs 10/31. Precis, jag vet inte om vi ser, ja precis. 12, ja precis, nu de ingår med 12 bolag, koncernmodern är Parkway Norden, precis. Så att, alltså det är så, det är liksom, det är liksom holdingbolag på holdingbolag på holdingbolag liksom i den här liksom strukturen, så att det är väldigt väldigt svårt att
hålla koll på det. Och vi kan absolut komma till egenföretagare sen, Tony. Men i alla fall, det som jag tänkte säga är så här, att det som blir problematiken är att, alltså, jag förstår att de här nya investerarna inte överhuvudtaget är intresserade att betala en HK-kostnad. Men frågan är så här, hur mycket av de andra kostnaderna brinner inne? För vi alla vet ju att om du väl får en konkurs mot det, så ska statliga det och dittan och dattan och dattan ska behöva liksom få betalt, och banken ska få betalt och redovisningskonsulten ska få betalt, precis som du har sagt. Förvaltaren ska få betalt för ditt och datt och det är det ena och det andra, och de kan sitta egentligen och mjölka hur mycket som helst, för du kan inte göra någonting överhuvudtaget som egenföretagare. Men vi kommer in i det sen. Men i alla fall, och då är frågan alltså hur mycket det som brinner inne. Magnus Wikner från koncernchef på Ving säger att det har varit en komplicerad process att hitta en ny ägare, men det har gått snabbt. Det är en historisk dag för vårt företag. Det är första gången vi har personalinformation och press samtidigt. Ja, precis. Och det skapar en kaos och stort oro. Men liksom, alltså, absolut, det är mycket pengar och många människor inblandade, såklart är det sådär, men det gäller som alla konkurser. Men i alla fall, då tycker de att det är positivt i Ving. Jag tror att den är lite förvånande, en frågetecken för att se så bör redas ut så fort möjligt, och hur det nya bolaget är passivt tar över de resorna som resenören har köpt av det gamla bolaget. Ja, precis, och det här är lite det som vi pratar om. Det är så här, alltså, att det är ju intäkter och utgifter liksom. Och jag menar, om du då som Ving då, alltså, vilka gamla kostnader kommer du bära med dig? Givetvis om du har tagit, om vi säger det så här, att man får ju lägga en handpenning på en sån här charterflyg, typ, jag har ingen aning, kan inte jag exakta procent, men vi säger att du behöver lägga 5-10% eller någonting liksom. Om det kostar 20 000 så behöver du betala 2 000 spänn upfront. Precis, och sen är det ju hotell och bokningar, och du har ju inte åkt till hotellet än, så att, men alltså, bokningen ska ju göras, och det är mycket juridiskt som är här, och frågan är då liksom om alla andra kostnader som finns mot bolaget, mot PR och redovisning och du vet, liksom, telefoner och hyror och det ena och det andra, ska de finnas kvar på samma, eller kommer allting betalas upp, eller kommer det vara en otroligt många andra företagare som kommer åka ut för enorma utgifter? För som sagt, 2018 så omsätter de 6,6 miljarder. Jag menar, du kan ju bara förstå hur mycket, jag menar, liksom, kostnader de har. Sen att människorna får behålla sitt jobb, absolut, det är ju jättebra, och det var det vi pratade om också senast. Ja, jag tror att vi pratade lite om det, att det är jättebra för arbetsgivarregister och staten att det här går fort, som sagt. Men det är fortfarande jätteintressant att veta om det är någon som åkat ut för en kostnad i den här konkursen. Och skulle någon veta någonting om det och ha något tips på det, så är jag jätteintresserad att få reda på det, för jag skulle gärna vilja prata med de personerna som varit utsatta för konkursen, och se om de får betalt för alla deras fordringar, eller om konkursen har inlett där. För att det är ju ingenting som man har pratat om, utan det här är nog den första gången, alltså, som jag, alltså, mig veteligen, ni får gärna berätta annorlunda, det är den första gången som jag fått veta, alltså, att det är en positiv konkurs. Liksom, jag visste inte att det fanns och existerade. Alltså, jag vet att företag försätter, alltså, det finns människor som försätter företag i konkurs för att köpa över konkursbot sen och försöka sko sig och göra liksom inte riktigt rätt för sig kanske, och bluffa lite. Men det är första gången som vi hade sett liksom generellt sett att man är positiv att Ving går i konkurs. Liksom, jo, det lever vidare liksom. Alla är jätteglada för detta liksom. Jag vet, hade en annan, som ni själva vet, hade vi gått i konkurs, eller någon annan, du hade gått i konkurs, så hade du sagt liksom, Johan, moder Johan, förstör för alla i sin omgivning, skattemasen är ute efter honom, han har ju liksom, stackars Greta 57, driver sitt eget företag och business med Johan, och hon nu sitter och bor brinken till en konkurs på grund av att Johan inte betalar räkningarna. Ja, men alltså, och det är lite det som Tony var ute efter i sin kommentar. Så att, jag menar, alltså, det är inte så jäkla positivt någon gång i en konkurs. Sen är jag jätteglad för svenska statens skull, men tänk på sådant där. Och skulle det vara så att inget annat företag får ta en del av kostnaden, så är det ju, då är det ju jättepositivt. Men frågan är det liksom bolag som får ta liksom 100 miljoner liksom på grund av i den här konkursen liksom.
Jag vet inte om jag vet inte om jag tycker det är så jäkla positivt längre liksom. Först alltså, många som har förlorat i Sverige på detta, så tråkigt för dem, kan vara någon som säljer plastbestick. Ja, men alltså precis som du säger, alltså det är ju de här, kan sitta de här ofta de här stora koncernerna som gör business med varandra. För att jag menar, det är inte jättemånga gånger ett bolag typ som Ving eller som omsätter miljarder som man pratar om i konkurs liksom mässigt. Men precis som du säger, den här ensamföretagaren som gör plastbestick eller liksom ja, träkoppar eller fan, håller på så här, utan att svära för mycket, vad de gör för något, det är ju de människorna som verkligen kommer liksom åka illa ut. Så att jag har ingen aning om det väl är så eller om de kommer betala sina fordringar. Men det jag kan säga, Elva, det är nog den första gången jag har läst, mig veteligen, under mina år på den här jorden, som jag läst om en positiv konkurs. Det är så att media går ut liksom och hyllar konkursen liksom. Petter Stordalen bara wow. Vad var det jag såg någon i det är så roligt med de här vissa människorna som ska vara liksom rock'n'roll där liksom, så han går ut och hyllar Greta ena dagen och så andra dagen kör han upp Ving. Alltså han har fått mycket kritik för det i sociala medier, och jag, alltså det är inte det att jag, det är det här med, det är den här godhetsgrejen, du vet, jag ska gå ut och hylla någon och grymt med Greta, wow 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 wow, och så nästa dag bara, men här har jag lite business, nu ska jag göra business, nu tjänar jag pengar. Alltså den här imagen liksom, som bara blir så jäkla nedkörd i backen. Så att det är bättre att vara ärlig hela tiden och inte hålla på med den här liksom, försöka hitta på massa positiva saker om det ena och andra. Var det själv hela tiden och så, alltså det annars går det från, så kommer det bli sånt exempel. Jag är inte som Petter Stordalen, nej då. Skämt åsido, men lite så är det faktiskt. Om vi ska gå in i konkurser, också någonting som körde Moder Johan-kanalen, var ju att konkurserna i oktober, får vi backa bandet 20 år för att hitta lika många konkurser under oktober månad. Och varför är det här? Det här är så tråkigt på grund av att alltså butiker och det ena och det andra som går alltså käpprätt liksom. Och nu är det ju de här månaderna som kommer nu liksom, i november och december, det är de månaderna som överhuvudtaget, alltså de här små lokala företagarna överhuvudtaget liksom kan bedriva sin verksamhet med ett stort plus. Så att alltså konkurser nu i september, oktober, det är alltså förödande för alla, för att det blir liksom ett sånt gap liksom. Det visste ju alltid någon annan som tar businessen, men det är så tråkigt för den lokala handeln att just konkurserna ökar så enormt innan julhandeln. Och jag menar, eftersom vi har en sån ökad konkursbenägenhet i oktober, som vi var backa bandet som sagt 20 år för att överhuvudet vara i närheten av de siffrorna eller komma upp i de siffrorna. Så frågan är bara, hur kommer vi gå i november? Alltså kommer det fortsätta, konkurserna fortsätta? Alltså vi har pratat om det hur många gånger som helst. Alltså en konkurs är en konkurs, och det är jättetråkigt för de personerna som är inblandade och de företagarna som ligger som kunder, som har fordringar till det här företaget. Det är enormt, men alltså den kostnaden för den statliga, om det är många anställda som är inblandade, det är ju alltså, den är ju enorm liksom. Alltså för staten får betala liksom. Och det får ju du och jag betala. Vi pratade ju förut där. 10 000 till mig och 10 000 till skatte där liksom. Som helt plötsligt, du ger 10 000 i skatte, men det försvinner 2 för att vi ska täcka upp konkurserna liksom. Alltså det finns ju liksom, lite som vi pratade om det här med Försäkringskassan, och vi pratade om det här med egenföretagare, så är det så här att hade vi haft ett litet skyddsnät runt företagen, så att företagen på något sätt var lite mer skyddade idag, så kanske man har kunnat förhindra konkurser som beror på att man har brutit benet. Och på det sättet så hade du sparat pengar till staten istället för att det hade kostat pengar till staten. Det finns ju en balans där. Och jag menar, alla som är egenföretagare vet ju om att shit, händer det mig någonting så kommer det här företaget gå käpprätt liksom. Och där på det sättet så hade det kanske varit skönt att man har, skulle ha någonting typ av stöd eller möjlighet. Jag vet inte, jag har pratat om en telefonuppringning, alltså support, telefonsupport. Som är
anonyma liksom, eller man kan ringa anonyma samtal och fråga massa saker om företagandet som inte hålls emot dig, om skatter och stat och det ena och det andra och allting, att man skulle kunna ringa upp till en fristående myndighet som står inte under politiker, att det är ett fristående myndighet som svarar inte inför någon, bara svenska folket eller sådär, om du förstår mig, att de inte liksom de drivs eget, och på det sättet att man kan få ett förtroende som företag, att man har någon att ringa där man kan prata om bokföring, man kan prata om alla siffror som man vet att det inte gör någonting med det. Jag tänker sådana saker liksom, för att hjälpa företagen i Sverige. Vi pratar om, ja, vi ska göra det mindre papper, och företagarna går ut och kämpar som fan för att vi ska få ett mindre papperstryck i Sverige, för att vi inte ska behöva göra den anmälan liksom. Absolut, men i dagens läge så börjar ju allting bli digitalt, så att det kanske inte spelar så stor roll. Det kanske inte är den änden vi ska hjälpa företagen, utan vi kanske ska hjälpa företagen för att få ett bättre spel. För precis som Tony pratade om förut, att ifall man blir sjuk, där kanske vi ska kunna hjälpa någonting. Sark Febersson inflickar med ett hej. Hej på dig med, vad trevligt att du kom här och är med oss. Så att du får så gärna inflika hej och precis vad du vill, håller på så här. Men i alla fall, så att man kanske ska hjälpa företagarna på ett annat sätt för att få alltså möjlighet till att få en bättre utväxling för, eller rättare för att bli inte av med de kostnaderna som blir. Så när vi går igenom konkurserna och tittar lite, så ser vi ju, alltså vi har ju inte ens kommit förbi, när vi scrollat här en del, och vi har inte ens, om man ska se konkurserna, så har vi inte ens kommit förbi liksom 31 oktober liksom. Alltså det är ju inte ens alla konkurser, vi ser ju liksom hur mycket konkurser i oktober det är. Alltså jag brukar oftast gå in och titta på lite konkurser och sådär, men det är så mycket konkurser så att, alltså det är enorma belopp som det kommer kosta liksom. Ja precis, alla företagare behöver precis all hjälp som vi kan få. Och att man hittar de kanalerna där man väl kan utbyta riktig information. Det är man, alltså det är så himla lätt. Och jag vet inte, alla som är med i de här LinkedIn och där, ja men då, vi nätverkar bara. Vi nätverkar och det är så himla lätt, vi nätverkar bara. Absolut, och det är inte fel att nätverka liksom. Det är inte det jag ska attackera alla nätverkare, bara lite. Jag kan göra en liten sån i sidan på dem. Men jag menar bara att det är inte den här relationen man bygger upp där man kan, jag kan säga till dig, jag kommer gå 500 000 i vinst i år till exempel, eller jag kommer gå 1,5 miljon i förlust liksom. Alltså man bara liksom pratar, alltså ärliga saker som även kan skada dig, att du har den genuiniteten, att man kan öppna upp sig för någon annan och verkligen diskutera tuffa företagshemligheter som man inte får komma ut. Alltså den typen av kommunikation. Jag menar, hur många har man den typen av kommunikation med? Det är den kommunikationen som vi kan lära oss av varandra. Man lär sig inte av varandra bara. Det gäller bara att ha rätt mindset. Tänk rätt så går allting jättebra. Eller gå upp på morgonen klockan 6 och ta en kaffe och gå ut och springa en runda. Då kommer allting gå jättebra. Alltså jag menar liksom de här härliga citatmaskinerna liksom. Alltså, man ser dem överallt liksom. Det ska vara citat hit och det ska vara citat dit. Och gör jag bara så kommer allting gå hur bra som helst. Alltså vi vet ju, vi som har drivit företag i många år vet ju att den jävla skiten kommer inte hjälpa mig någonting. Alltså, och det är bara själva sanningen liksom. Sen kan man ju alltid ta de här mindsetterna till sig och utvecklas med dem, absolut. Men när det väl kommer ner till det där hårda värdet, man sitter framför bokföringen och så är det röda siffror liksom, då spelar det ingen roll liksom. Då, som sagt, ekonomi har inga känslor som vi alla vet. Och har man gång varit suttit och behövt att ringa runt, det har jag gjort, man ringer ut till leverantörer bara, tjena, jag vet inte om jag kommer att ha råd att kunna betala den räkningen på utsatt datum liksom. Sådär. Jag kan få 10 dagar till på den. Och har man aldrig gjort det någon gång och haft den oron i kroppen, så är det väldigt svårt att försöka förmedla den känslan. Men kan man ha den känslan, och så ringer man upp till någon som har varit i den situationen liksom, som bara, men Johan, lugna ner dig, gör allting du kan göra och gör det lite bättre än vanligt, försök att styra upp allting lite till, var extremt noga med inköp
så kommer, om du bara hela tiden jobbar målvis, så kommer du kunna vända det här till slut liksom. Om man har någon som har varit i samma situation och säger det till dig och tittar dig i ögonen liksom, och säger det, så tror jag att det ger dig en liten styrka att okej, okay, jag har inte varit här själv. Att man, det snacket behöver man liksom. Och det snacket hade man kunnat få om företagare som har bedrivit verksamheter i Sverige kanske, om man gör en liten myndighet med telefon där och sitter med 3-4 liksom som där. Så ringer man in och så svarar de inte, så ringer de upp dig sen liksom. Och så kan man få den snacket när man känner att ingen kommer kunna använda informationen emot dig. Det tror jag hade varit positivt. Jag vet inte vad ni själva tycker. Alltså, det är en idé som jag har suttit och bollat med, när man kan få. Jag kan även hjälpa dig med små grejer liksom kanske. Alltså jag vet inte, men jag tänker liksom, det där hade ju tillfört ett riktigt värde på riktigt. Alltså hela det är ju så himla populärt just nu. Förr var det ju käbbel, nu är det liksom på riktigt. För att man måste poängtera ut att det jag menar är inte på låtsas. Det är verkligen på riktigt. Det är ganska roligt, för jag gör det själv på riktigt. Nej, men alltså sådana saker. Det är svårt att hitta bra saker för företagare som ska hjälpa till och göra någon ha den här effekten man vill. Ja, men det är bra, Lars. Alltså jag är jätteskoj att du tycker det. Sen vet inte jag det, om det är det som väl får, för att om jag tänker så här, om man tänker, alltså om vi tänker så mycket pengar vi lägger ner. Jag ska bara liksom i min egen kommun, så liksom lånar man ner liksom ett par 300,000 liksom. Ja, 300,000 på liksom måla en vägg liksom, eller två. Och jag menar, man kanske tycker det är skitbra att måla en vägg eller två liksom. Och wow, vad snyggt det blev, men nu har vi några väggar målade här liksom i centrum. Ja, men annan liksom, det kanske hade varit en heltidstjänst inom en myndighet för att svara i telefon för företagare liksom. Alltså jag menar liksom, alltså 500,000 är ju en tjänst liksom i kommunen. Så att med en bra lön. Jag menar, det är inte så svårt att hitta de små pengarna för att tillsätta en liksom en sån företagstjänst som är fristående liksom, som bara är ute för att hjälpa till liksom. Jag åker runt och besöker företagare på riktigt och frågar hur går det liksom. Vad står du inför? Och jag vet inte. Tony, i ärlighetens namn tror jag de seriösa med bokslug som var positiv eller var lite plus ett antal år, tror jag är många fler än nystartade företag för 5 år sedan. Du tänker att alltså, företagare överlag har blivit bättre att bedriva sina verksamheter. Så att du tror att det är många som inte går back. Är det din känsla? Du tror att alltså, många som bedriver sina verksamheter håller plus resultat uppe liksom. Är det den känslan du har när du pratar med andra företagare? Precis. Ja, men problemet, Lars, är där. Alltså jag är jätteglad för din del att du har en revisor. Problemet är där att litar du för mycket på revisorn, så kan revisorn stäbba dig i ryggen liksom. Och jag har hört de historierna så många gånger, och jag har alltid de historierna som säger så här: nej, min revisor har aldrig gjort det mot mig. Jag har känt min revisor i 15 år, han kommer aldrig göra någonting mot mig. Ja, det är skitbra att ha den relationen med revisor, och det är bara tummen upp. Men den relationen behöver du ha med en eller två personer till, eller två företagare till, så att man, för att jag menar, ibland, alltså kalla det vad du vill, ibland blir man blir blind liksom. Man blir blind liksom. Man tror att alla personer som alltid har gjort något kommer alltid att göra det, de kommer alltid vara positiva mot mig liksom. Konkurser med mera. I ärlighetens namn tror jag att de seriösa som var positiva eller bara lite sedan så. Många fler än nästa företag för 5 år sedan. Konkurser med. Okej. Jo, alltså konkurserna, ja, precis, konkurserna ökar ju. Alltså det gör de ju. Och det, nej men alltså det är inte det som jag säger, att du inte ska ha den tilliten till din revisor. Alltså det är ju sjukt bra om ni har den tilliten till varandra och du kan ringa upp och säga vad som helst och sånt där. Men problemet är ju då att han äger i så fall 100% av din informationskälla.
Alltså han äger 100% av vad som händer här inne i din lilla ruta. Problemet är ju då när om det väl skulle hända någonting i hans lilla ruta här borta, så har du ju liksom ingen annan input från någon annan sida att oj, det kanske är för dyrt, du kanske betalar för mycket till den revisorn, eller alltså det kanske, alltså jag säger inte att det är så, och det är säkert inte så överhuvudtaget, det är inte det jag säger. Jag säger bara det att det är väldigt farligt att lägga alla sina ägg i en korg. Därav så ska man hitta en företagare du väl kan alltså prata med. Det är min jättestora rekommendation, där det inte är någon prestige, för prestige det står bara i vägen för petit allting. Faktiskt, nu skulle jag faktiskt också faktiskt försökt att prata lite om elnät för Thomas som han heter, la ju faktiskt in, jag la ju ut det på i Mod Johan-kanalen, är det någon som vill köta om något ämne? Var det 1500 människor hade ju det inlägget nått en kommentar, så bara en människa, yes, och då måste jag ju givetvis köra det ämnet, tänkte jag. Men ja, men det är inga som helst problem, Lars. Jag älskar att ge folk tips, men jag älskar att få tips också. Det är liksom, det är alltså man har kompetenser i olika nivåer, och alltså alla företagare där ute som jag träffar, och jag försöker faktiskt ändå träffa mycket företagare, alla kan lära mig någonting, och det är det som är faktiskt helt fantastiskt med företagande, för att det är så brett, man tror inte det, men liksom varje företag är nästan, det är ju som en liten öde ö, bedrivs på olika sätt liksom, jävligt intressant många gånger alltså. Man kan ha så olika inställningar till saker, och det ändå kan generera till något väldigt positivt, så att det är grymt faktiskt. Men är det så att man har ett ämne som man vill känna att knyten även i fickan och är förbannad över liksom, och vill att jag ska sitta och verbalt vara sur med dig, så säg till i någon gång under veckan bara i Mod Johan-kanalen, så ska jag mer än gärna ta upp ämnet. Och det är som sagt, det finns inget ämne som vi inte berör, oavsett vad du har att göra med. Som sagt, kan man inte prata om det, så är det någonting som är fel. Så är det. Och har man någon nyhet som man vill gå ut med, eller som sagt i företagsnyheten, jag har ändå x antal, jag vet inte hur många tusentals besökare jag har, men på hemsidan, det är en ganska välbesökt hemsida många gånger i alla fall, det går ju alltid upp och ner, det beror på hur mycket jag håller på med, kan jag säga. Men där kommer jag ju leverera nya företagsnyheter, och det är ju lite extra PR. Men just det, innan jag går så måste jag ju glas och bilrikt. Och nu, det här är bara för dig. Nu var det faktiskt några veckor sedan du var med här i kanalen, men vi har ju pratat om det här. Ni som varit med i det här och tittat många gånger vet ju att jag har ju alltid som intresse att gå in på Tonys hemsida. Tony har ju Sölvesborgs biltvätt och där. Och det vi har pratat nu om, Tony har påtalat för mig. Okej. Det som Tony har förklarat för mig, det är i alla fall att han ska göra en grym sökoptimering på den här sidan. Och jag tror om vi backar bandet nu 6-7 veckor i alla fall, så har Tony lovat nu i 6-7 veckor att det ska bli en bättre sökoptimering på den här sidan. Den här texten ska alterneras. Tar du upp det med elnätsavgifter? Ja, men det kan jag absolut göra. Det ska jag se till att jag har lite ännu bättre feedback med till nästa vecka. Jag har ju faktiskt till och med studerat ämnet när jag läste elbehörigheten, så var det poäng på det. Så det kan jag absolut göra. Men i alla fall, gör det självtätten, Tony. Du lovade, du har lovat om och om och om igen för att du ska uppdatera den här sidan och göra den mer sökoptimerad. Och om jag inte missminner för fel, så la du till och med över det på någon annan, att det var någon kollega eller det var någon som skulle göra detta liksom. Ja, Tony, nu har det gått nästan 2 månader, Tony, och jag förstår att det är sjukt mycket att göra, men 2 månader är ändå 2 månader, så kan vi säga i alla fall. Som sagt, ni vet, vill man gå in och titta på Tonys hemsida, så är det en glasochbilrikt.com i alla fall. Och vill man, nu ska vi köra lite nästa gång, precis, vill man att jag ska gå in och titta på någon hemsida, så absolut. Kan jag absolut gå in och göra det. Det är inte ganska skoj att titta till andra hemsidor ibland och jämföra lite. Men med det sagt så är klockan 6 minuter över 8 och jag har hållit på en
hel timme med er, och det har varit en förbannat trevlig timme som alltid. Så tack för att ni har varit med. Det förgyller min kväll när jag har så många trevliga människor med mig. Så grymt roligt att ha er, och så ses vi igen nästa vecka. Hoppas att ni kommer. Ha det så himla gött. Ciao!